Ett av mina första minnen är när jag springer omkring hemma i potatslandet och leker att jag kör cross. Det var där och då egentligen gnistan och passionen tändes på riktigt och jag drömde om att kunna bli riktigt snabb på motorcykel. Ända sedan dess har jag kämpat varje dag egentligen för att ta ett steg närmare en seger i novemberkåsan. Tja! Hello! Nu är det dags! Jävlar! Äntligen! Belysning då! Vilket tält vi har! Ja! Är du taggad då? Ja, fan då! Härligt! Ja, nu är det fan nära! Jag bara står och kollar på klockan, vad var klockan? Invigning snart och sen är det sista mötet med gänget och sen så är det faktiskt sovdags tror jag. Ja, har han gjort något särskilt på biken? Det ser jävligt kittad ut i alla fall. Ja, alltså kolla! Han har ratat mig varje gång jag satt på en sån här. Men i år har han satt i det själv också. Så blir det blött, blir det inte, det vet jag inte. Sen vet jag väl att han har satt upp den här lilla gulliga foamen. Och sen även här. För att undvika att få in lika mycket skit i luftburken antar jag att det är. Runt om hela. Ja, och sen även, här nere också. Ja precis, här nere har spåten. Annars blir det dyngsmockat med alltihopa. Och det märks när jag skruvar, muttrar, säger man. Att jag muttrar några. Ja just det, varför gör ni sådär då? För att se om de flyttar sig, rör sig liksom, kan man väl säga. Och de här då, feta fälgarna. Jävlar. Mm-hmm. Ni killar mest tycker om såna här saker. Egentligen. Fast jag tycker att det är snyggt faktiskt. Lampor, kör med bara den här eller? Ja, det är bara den här i år. Eller? Kung. Hur kommer det se ut liksom när han kommer in? Efter... Han kommer komma in, tältet här. Där Micke och Lille kommer. Så är det cykeln här. När han servar så är han ska byta kläder, då smiter vi in här i bussen. Där har vi alla kläder, vi har upp med stövlar, vi har strumpor, kallningar, byxor, skratt upp i högar och extra ryggskydd så det finns flera att välja på. Så allting finns här inne. Sen så är vi bara serva och den veckan är vad vi gör. Äta, fylla på med energi och sen så bara smita ut där. Ja, det är genomtänkt så. Vi testar de nya grejerna i tältet. Det blir bra. Kung, folk svår på grejer här borta också. Ja. Torkskåp och hänga upp kläder och massagebänk. Massagebänk? Jajamän. Jag skulle få massage tror jag. Nej, utan att få. När jag kommer in då? Ja. Inte av mig, men kunnig. Ja. Fikabord. Alla mega slam.
värmeslangen då? De har frösten så. Jajamän. Har du något viktigt att säga? Nej, det har jag inte. Något roligt då? Nej, det har jag inte så mycket. Väderleken verkar bli bättre. Det skulle vara lite minusgrader så att det blir lite krångel med is och prylar. Ja. Ja, det är inte färdigt än. Nej. Ja, det är intressant. Om du smer i kåsan i typ en mening bara. Det är fantastiskt publikfest, anser jag. Ja, verkligen. Det är inte bara en tävling, det är publik. Folk griller och har roligt i skogen. Ja, det är det verkligen. Det är trevligt. Härligt. Det är en familj, ja, hela familjen kan vara ute och drälla. Ja. Och gratis är det också. Ja, exakt. Det är ingenting man kan gå på idag som är gratis. Ja, hur känns det då? Det känns bra. Jajamän. Jag har gått sträckor under dagen, sett lite surhål. Hur ser det ut då? Det ser blött ut. Nej, men vissa ställen är ju bottenlösa. Så det är lite fundersamt hur man ska ta sig förbi där. Men det är bara att åka hoj dit och jag tror att man tar sig bättre fram än vad man egentligen tror. Ja. Så morgondagen får visa. Jajamän. När startar du då? 09.02 start, så rätt tidigt ändå. Nummer 4. Håll utkik på det. Har du gjort något särskilt på biken då? Nej, inget speciellt, utan var lite så här framskärm, liten, för att inte bli bländad av lampan, lite annan drevning, lite skydd för kylaren och sånt där, men ingenting super speciellt, utan det är lite det vanliga. Nej, men. Ja, hur känns det då, Martin? Hon känns bra, fantastiskt. Nu är det lite invigning på torget. Vi har Sveriges Radios film bak på här. Så att... Ja, nu är kåsan bollens. Ja, jajamän. We are on the day, the D-day. Typ. Snart, ställ oss hojt. Sträcka 1. Och sen åker de och servar och sen åker de till sträcka 2. Mina damer och herrar, vi ska ta av oss våra huvudbonader. När du fria, du fjäll. Det är en ganska aktiv och fräsch. Ja, ni applåderar, jag hör det. Men nu är det ju faktiskt att vi har en kille kvar vi ska snacka lite med också. Han kommer ju härifrån. Även om man går i Kilafors just nu och nästan måste visa lägg när han ska in i bollen. Men hur som helst, hemmasonen Martin Larsson. Stor varma på mig då. Så där ja. Fantastiskt att se alla här ikväll. En Eurofest med Sjöld Bolles. Nu kör vi. Hur känns det för dig då? Det känns jättebra. Taggad och springa runt och frysa och... Det är kul. Ja, ska du dyka i kärrorna nu då? Ja, jag vet inte. Cykloperna med? Ja, absolut. Vilka kärror ska du ta? Jag vet inte riktigt. Har du koll på det här? Erik Näsbo har du varit på. Ja. Sen tänker jag även, Alcellesträckan har ju väldigt många olika kärr. Ja, vi kör där då. Vi kör där. Men det är väl en soptipp jämte. Har du snorkel med? Ja, absolut. Känns bra, förutom att jag inte hinner komma till Tarn och kanske. Nu gillar det. Jo, men det känns så bra va? Ja, det ser jag bra på scenen. Tycker du? Ja. Ja! Talet på. Tur det här då. Nej, men det var ju helt magiskt tycker jag. Kul att se så mycket folk från stan. Och framförallt så var det nog mycket bollenspor på något sätt. Och det är kul, för då är det ändå inte bara... Då är det ändå inte bara massa tillrest. Massa tillresta enduromuppar. Enduro-intresserade om man säger så som man kommer hit. Det är ju där vi vill, det är där vi vill nå ut med det här arrangemanget. Att alltså, vi vill få lite intresse i bygden också. Så det är jättebra. Vad tyckte du? Ja, det kändes jävla bra. Ja, fett. Nej, men jag vet det. Kristoffer hörs inte, han sa han. Men det var bra. Jag tyckte du klättrade bra på scenen där. Jag har ju helt fantastiskt vilka goda kompisar jag har runt omkring mig. Johan är med mig, JC. Pontus, egen hög person. Förra året satt vi och tärra i... Ja, då satt vi i mitt tält, eller i Amandas tält. Med Kåsa Murs. Det känns lite så här konstigt att du inte ska åka och jag ska åka. Hej!
Här har vi Jonas Karlsson då. Ärrad, gammal, rutinerad, erfaren, föredetting som fortfarande inhyser en jävla respekt. Men den där skäggen ligger inne med nu. För övrigt norra Europas skarpaste finsnickare. Så att Jonas ska följa åka med mig imorgon. Marcus ska få springa han imorgon. Det är han. Han har starka ben. De har man ju sett förut. En av få som nästan har sprungit ifrån mig. Nästan så. Så är det med det. Så att nu ska vi reka lite karta här och jag ska käka lite. Filma lite på Sammo. Det kan han behöva. Har du något bra till så här skämt som du drog förra kåsan? Nej, fan, nu har jag inte laddat för det. Det borde ju vara typ... vet ni vad likheten mellan kvinnor och en kondom är? Nej. Jag säger som tillbringa mer tid i plånboken än på kuken. Stor kuk. Vad gör du nu då? Ja, inte du... Var det inte Samson klävar i centrum? Ja, det har vi tappat det. Fan vad tyst låten där nu. Fokusera. Disk. Han har haft diskbrott. Det är där. Fan barnchef. Ja. Barnchef. Och då säger jag som skallig brukar säga. Inga efteranmälningar efter klockan 7. Det är stenhårt. Ja, vi har nu en bra stämning i lägret. Vi har lite möte där. Och här står vi och filmar. Så det ser bra ut. Vi syns imorgon. Hej. Är det full rulle här då? Ja, full rulle kan jag inte säga att det är riktigt än. Det blir den där första föraren när Martin kommer in. Ja. Men än så länge är det ordning och reda. Vi håller på och skriver lite tider, förbereder allting. Vi går igenom detaljerna med teamet. Martin får lite egen tid i lugn och ro före start. Martin startar ju som alla kanske vet 9.24. Yeah. Så att det blir en lång och trevlig dag i Bollnäs. Grymt. Hur ser det ut nu då sammanfattningsvis? Alltså ett dagsvarv nu eller? Det är ett varv, ett helt då. Och sen så är det SS1 som det är planerat än så länge. Och vi startar med A-tid. Ja, okej. Okay. Ja. Och sen är det vila till klockan. Sen är det vila. Sen får man tänka på att fältet trycks ihop beroende på hur många som kommer till start trots allt då. Ja. Med första start runt 17. Och då får man titta på anslagstavlan så man ser sin nya starttid. Men eftersom man startar 9.24, man kan ju gissa att det blir någon gång strax efter, ja, säg 24 då. Men det kan lika gärna bli 22 och 23. Ja, alltså 17, 22. Beroende på att det trycks ihop lite grann. Då kan man se starten. Han startar från rampen på kvällsetappen. Motorcykeln efter dagetappen ställs i Parc Fermé som en isbit. Kommer det bli en geggamoja hög som står där med lyse. Gäller att få igång den på startrampen ordentligt. Och sen rullar man ut. Och som alla brukar säga, det är på natten det avgörs. Exakt. Grymt. Känns som du har koll. Ja, det blir perfekt det här. Ja. Så att... ja, nej, det kommer bli trevligt. Mycket fika. Ja, hur känns det då? Dagens? Ja, det känns ju magiskt. Det är ju gåshud när man vaknar bara. Så. Raupet är på stereon. Finns bara krig, så att nu jävlar kör vi. Idag är det ända inne i kaklet. Beräknad målgång 0400, så att det här kommer bli så jävla gött. Verkligen få gräva lite ordentligt i källaren i natt, hoppas vi. Nu ska vi briefa igenom dagen här lite lätt. Njuta av stämningen i skogarna runt Bollnäs. Som vi har slitit allihopa i Bollnäs motorklubb för att få till det här. Och nu är vi här, så att det kommer bli grymt, tror jag. Nu är det egentligen bara... ja, allt man har gjort för det här är ju... nu är det bara att njuta och köra på liksom. Det finns inte så mycket och det finns ingen återvändo liksom. Nej. Är du nervös då? Lite kanske, men inte jättemycket. Jag var nog mer nervös när man var 20 bast. Va? Nu är jag så liksom glad att vi har tävlingen här. Att vi har kommit så här långt bara. Till viss del om man ska se det så sett. Men nej, det är ju klart man är nervös. Det är ju, man funderar på vad man har för fart, pace, hur fort de andra åker. Men jag kan bara göra det. Det som finns i kroppen liksom. Så är det bara att nöta på. Amen. Hoppas få se er ut i skogen också lite ordentligt nu. Absolut. Vi är klar hela natten. Grymt. Då kör vi. Running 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 running
business contacts. There's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. Follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl, it's bullet me that. You wouldn't believe how we wow. Burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest, east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get started, get started, get started, get started. Hur känns det då? Jo då, det känns bra. Väntar på att de ska komma nu på SS2. Jajamän. Men vi pratade med någon och han sa att det var ganska torrt runt om här. Men vi får väl se om vi hittar någonting. Nu kommer det någon. Ja. Vad känns det för mig nu när du står och kollar på en kör? Ja, det är otroligt tråkigt. Jag har tänkt inte köra, men nu är jag ångrar mig det hemskt. Så jag redan börjar planera inför nästa år nu, vart det nu än går. Så det ska bli skitkul. Varför kör du inte då? Jag har inte riktigt haft motivationen till att göra det. Det blev mycket med Kåsan förra året i Gävle. Ja. Och gjort lite andra saker istället. Nytt jobb och sådär, men nu... Nej, nu blir det comeback nästa år. Jajamän, kung. Tjenare! Tjena! Det är kul att du hittar upp hit då. Ja, detsamma! Ja, har du någon lingondricka i år då? Eller? Vad sa du? Har du någon lingondricka i år då? Idag är det hemkört och monster. Ingen lingondricka i år. Kanske blir lingondricka sen. Du får se. Vet du varför det är monster? Nej. För han är ett lirmonster! Ja, ska du ut och dra hojar i år då eller? Vi ska ut. Vi ska hjälpa varenda jävel. Det är vi som hjälper Kåsan framåt i år. Ja, så är det faktiskt. Så är det. Uppskattad promille? 0,3. 0,3? Det är någon salongsberusad skulle jag tro. Inte mer än så. Det blir lugnt. Kung. Vi kan ju titta här. Jaha, det är ju... Det är mycket kvar. Nej, jag undrar om du vill. Hemkört står det, ser du? Hemkört! Fan, här verkar vara ett bra ställe. Ja. Lingondrickmannen är här. Det här kommer bli kung det här sen när de har kört sönder lite. Det var ju fan en stor yta. Kåsan! Exakt. Kung. Svep den här nu då. Nej. Nästan. Kung. Det är så jävla onykt. Ja,
Hur känns det då, Ljungström, yngsta? Ja, det känns väldigt lovande. Ja, det var du på Kåsa förut? Nej. Inte? Nej. Nu lär man ju stödja hembyn. Jaha, exakt. Vad gör vi nu då? Nu ska vi till SS1 till Gyttehål. Det är sista varvet nu. Jajamän. Cool. Sen ska vi snacka med Martin. Jajamän. Yeah. Och du är lite lerig på Linsen. Ja, vad gör vi nu då? Nu ska vi gå till Amanda och Martins tält. Jajamän. Klar för idag då? Nej. När han gått i mål. Va? När han har gått i mål är vi klar för idag då? Nej, hela natten. Hela natten. Ja, dagen. Ja, för dagen är vi klar. Ska Amen. Vi hem och vila och äta lite. Sen ska vi ut. Hela natten lång. Hur har det gått under dagen? Ja, alltså följande läget i team Martin Larsson. Allt är underbart. Härligt. Martin är i lagomt geggig, lagomt tävlingsinstinkt. Och här i depån är vi bara väldigt glada. Sen har vi tjänstemin 1, det vill säga vi säger inte så mycket när Martin kommer. Utan då säger vi bara bra, bra, bra. Och sen sträckorna idag. Ja, vad har hänt sen vi rullade ner från rampen i morse? Det har blivit en och annan dränkt hoj. Ett och annat magplask. Men senast Martin var förbi här på SS4 innan han gick ut på sista sträckan SS5, det vill säga ettan igen. Så
var han nästintill torr. Hur det nu går till. Så antagligen har alla andra förare kört bort vattnet. Och Martin han kör så fort att han åker i vågsvallet efteråt. Han hade tid att äta. Han kände sig stark. Han var bra klädd. För att åka SS1 en gång till. Och ni som vet vad SS1 är, den är blöt, geggig och lite lagom. Så Martin, han kommer att vara beredd att komma in här. Han ska sätta på lyse inför natten. Han kommer att serva med lite filter och allt det här vanliga som vi gör. Och så upp på rampen, in i Park Fermé, gå och lägga sig. Jajamän, vila till natt. Vila till omstarten. Jajamän. Efter fem. Cirka 13 minuter. Vad ska han göra nu då? Nu ska han snacka lite i radio. Amen. Han går i mål på Martin Larsson här, öppen målgång alltså, så att han behöver inte vänta på sin exakta tid. Hjälp bara att han kommer i tid. Yes. Och så passar de på att snacka lite med honom. Sen ställer han in motorcykeln i Park Fermé. Den är ju som ny, ni såg ju när vi meckade med den nyss. Han gör ju allt. Och sen vila. Och så laddar vi för omstart. Där man kan se skillnad på en snabb och en lite långsammare förare. Det är ju faktiskt stenbackarna i Tallskogen där det ingen är. Ja. Där är det jävligt. Alltså de backarna kommer bli svåra om man säger. Det är fantastiskt. Vad tror du om Guggesmyr? Guggesmyr är fantastiskt. Det är bara att skicka i fyran och så bara mosa. Det är bra. Vi ska inte ta bort den. Det är inte upp till mig. Nej, men jag säger så också. Nej, vi tar inte bort den. Nej, vi tar inte bort den. Du, lycka till nu Larsson. Bra, tack. Tack. Ja, det är fint. Jag drack av kaffe lite. 39. Nej, känner du det? Det har gått många ställen. Har det gått bra? Ja. Kul. Det blir tufft. Ja, det mosar på bra. Ja, jo. Rulla på. Försöker spara så mycket kraft jag kan. Nej, men. Och ändå blir man fan trött. Man får inte köra för sakta heller för det blir jobbigt. Det. Vilken var favoritsträckan då? Tvåan var ju skitfin. Ja. Riktigt rolig va. Sen var väl, trean var rätt jobbig. Det slog mycket stenar då. Ja. Fyran var rätt rolig med. Ja. Men det blev fint. Det var jobbigt. Ja, grymt. Ladda på då. Ja, tack. Ja. Och stämningen där ute. Jag hörde att du snackade om det. Det är magiskt. Det är magiskt. Det är gåshud. Jag tror inte någon som inte upplever det. Nej, men man upplever det ju så. Du känner det. Du hinner liksom uppfatta absolut, det också. Absolut. Är det någon av de här sträckorna du som är särskilt nöjd som tycker gick? Du stack ju jävligt snabbt från Lottefors, såg jag där. Ja, den sträckan gick ju bra tills jag badade som Kalle sa där. Så det var väl jävligt klumpigt, eller klumpigt, jag vet inte. Du gjorde en grov miss där alltså, som tog med lite. Ja, det var ju så, jag vet inte riktigt vad. Vad händer nu då? Nu ska du äta, försöka sova. Få lite massage och sen så vill jag slagga lite säkert. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi hem och äta och vila. Jajamän. Martin ska sova. Jajamän. Käka. Vad massage jag skulle få, va? Ja, hörs på natten då. Syns du inte då? Ja. Nej, det har vi inte haft.
för ikväll. Oj, vad vackert. Starta Kåsan! Mina damer och herrar, 17-11, Mikael Kivell! Yeah.
på SSS. Kollar matcherna precis och förbi. Det är riktigt bra ut, han kämpar riktigt bra. Men nu tänkte vi att vi tar en liten paus och så drar vi till SS4. Så väntar vi tills de ska komma dit. Det är inte så jävla mycket att se på de andra sträckorna liksom. Nej, det är inte så mycket lerhåll där. Det är bara med sten och torrt. Och sen bara någon sekund, sen är det klart. Så att ja, vi håller oss till SS1 och SS2 för det här är mest... Ja, SS1 och SS4 för det här är mest folk och mest fest. Ja, ska ni två göra uppdatering nu då? Vad händer, vad gör vi? Ja, nu letar vi in en bra plats här att filma på. Martin Larsson. Ja, vi har fått en liten teaser att man ska gå 100 meter och sen in i skogen. Så att det är det vi försöker göra, men det är ju lite svart som ni ser. Så att... Vi är ju på SS4 och de har gjort om banan för myren där nere. Jag vet inte om det blev för farligt eller vad det är, för inga folk är kvar där nere. Det var bara... Och folk så de gjorde om banan, så nu går den ju inte i lera längre, så det är bara SS1 nu när det är lera. Amen. Men vi ska fortfarande följa Martin här, så att yes, han startar precis. Han kommer snart. Vi har ju den börjat närma sig här bakom oss när det börjar braka på bra. 01.03, så han borde komma här snart. Amen. Jävla är beredd, ses när vi ser Martin. Yes. Nu står vi på SS1, näst sista sträckan. Sen är det klart. SS2 kvar, sen är Martin i mål. Förhoppningsvis. Jajamän. Nu hejer vi på han. Kämpa Martin, du är fan grym. Men vi ska kolla här, sen ska vi till depå sen. Kolla målgången. Och heja på han. Sen är det klart. Ja, det är Kåsa 2022 är klart sen. Ja, i Bollnäs. Det är lite folk kvar. Ja. Inte lika mycket, men... Nu ser man vilka real Kåsa people är. Det är de här som står här. Exakt. Fan, mina föräldrar är Kåsa people, de är också här. Det var jag inte sagt. Gör någon hälsning där. Jag ska hela dagen bara, jag vill ha mig i vloggen. Det är bara att slå på kopplingar. Bamba, bamba, bamba. Hurra, hurra, hurra. Hurra. Har du inte? Nej, jag gjorde ett test hemma för 3 veckor sedan och kände att det var ingen riktigt funns i kroppen. Jag trodde att det blev sjukdom, men jag vet inte, det var exakt inte långt med det. Men du, källaren var stor, för du är här. Du har gått till mål på din hemmakåsa. Mm. Det är lite hårigt det. Eller? Jag vet inte. Det är grymt, Martin! Ja, det är grymt jobbat. Du ska veta, din målsättning var högre, det vet vi. Men en kåsa är ingen kåsa. Det är alltså, det är inte bara att åka igenom. Tack så mycket! Ja,
Speciellt förstår jag det här, berätta hur det har varit. Ja, det har varit magiskt på morgonen här förmiddagen, sen hade kroppen riktigt funkat som man hade velat kanske, men nu är det som det är liksom. En målgång är en målgång, det är bättre än att bryta i alla fall, men jag har nog aldrig åkt där motstycket så sakta och så dåligt som om så väl. Det fanns ingen punch i kroppen, det var som det är som det är. Så är det. Hur länge har du känt det här? Ja, men från cirka ett på natten. Jag har bara jag har kört så fruktansvärt sakta, så att det är det inte så att säga. Om det inte hade varit för hemmaplan, hade du verkligen tagit mål då? Tveksamt. Berätta lite grann om den atmosfär du har upplevt här under tävlingen. Ja, om det har varit magiskt. Det har varit gåsut på dagen här, så det har varit fantastiskt. Det har varit fantastiskt. Alla har gjort så otroligt fint jobb runt hela tävlingen, så det är bra. Tack. Tack. Utan ambulans, ja, skjuter bort pekfinger i handen, det är sånt som händer det. Men nu då? Martin, jag är på dig, ja. Gott med morfin. Pojken i byxan. I helvete. Satan. Det här är livet. Satan.